Men Albert, vad gör du här? Wow! Albert! Albert, jag har dig! Albert, nej! Jag undrar om en voodoo-doktor verkligen funkar. Va? Jag har ett problem. Ja, det kan lösas. Ditt problem. Jag tror att jag kan lösa det. Du måste glömma det förflutna. Ta det här så mår det bättre. It's more